Ja, det här lågtrycket ser ut att ligga kvar ett bra tag framöver, och med andra ord så lär nog sommaren 2009 gå till historien som en av de allra regnigaste somrar vi har haft under åtminstone de senaste 100 åren. Så alla ni som firar semester just nu, ni lär väl få fortsätta med inomhusaktiviteter ett bra tag till.